Nu är det dags att plantera lite. Det gäller att vara klädd på rätt sätt, för här inne är det supervarmt och ute är det superkallt. Ett bra mellanting. Hej och varmt välkommen till Kallsviks handelsträdgård i vår by Kallsvik söder om Växjö. Blivande skillnadens handelsträdgård. Från och med 1 januari 2022 så driver jag handelsträdgården tillsammans med tidigare ägare Anna-Stina och Göran och Margit. Jättespännande arbete, och jag berättade om den här nyheten i en video för bara några dagar sedan, och du ska få följa med massor här på gården och se vad vi tar oss för. Och det här är alltså en handelsträdgård som har 70 år på nacken. Alltså det är hisnande. Tänk att det har funnits en verksamhet här i en bransch som är ganska svår. Det är ju jättemånga handelsträdgårdar som har lagts ner. Men den här handelsträdgården har det. Här har det funnits liksom växter och kreativitet och en företagsamhet som har levt vidare. Och det är en jättestor utmaning för mig nu att hoppa in i den här verksamheten och förvalta det på ett fint sätt. Jag är väldigt, väldigt ödmjuk inför den uppgiften och tycker också att det ska bli hemskt roligt. Just nu här på gården i mitten av december så pågår julförberedelserna. Alltså det är sån aktivitet med växter som odlas specifikt för julen. Med alla hyacinter som drivs och som har varit i krukor här sedan i september ungefär. Och som nu har lyfts in hit i växthuset för att nå kunderna. Det här är, ska jag säga, en av handelsträdgårdens absoluta flaggskepp. Alltså de här hyacinterna är de mest fantastiska som jag någonsin har sett. De är stora, pampiga, doftar underbart, odlade på ett hållbart vis och kunderna älskar dem. Vårt utbud här på handelsträdgården nästa år kommer ju vara alltså samma egentligen som det har varit under de senaste åren. Det är inte så mycket nyheter. Däremot så kommer jag odla mer grönsaksplantor för att kunna sälja till er till exempel. Och är ni nyfikna på vad som finns från januari så kikar ni på skillnadens.se. Är vår hemsida. Jag hoppas att den är färdig till dess att de första videorna släpps. Och jag har förberett ett brätte som jag ska sätta tänderna i. Det här är en krukväxt som heter springpojke. Det är en växt som växer jättefort. Och jag har tänkt att jag ska plantera om några stycken för att förbereda till dess att det är min tur att ta emot här i kassan lite oftare. Jag tänkte att i den här videon så ville jag titta tillbaka lite grann på det året som har varit. För att, alltså att ta över en handelsträdgård, det gör man inte i en handvändning. Det går inte på en månad. Man behöver förbereda sig på otroligt många sätt. Och för min del så har ju jag har ju vetat om vart som är på gång. Men det har ju gått i alla fall ett år sedan vi pratade aktivt om att det är det här datumet som gäller. Så att jag har hunnit att tänka igenom alltså hur jag själv mentalt behöver anpassa mig. Har ett företag som behöver anpassas. Jag behöver tänka igenom ekonomin. Och jag behöver också handgripligen lära mig delar av hantverket för att få ett hum om liksom hur det funkar. För att kunna ställa kompetenta och korrekta frågor som gör att jag får en bra grund. Jag tror att mentalt så har det kanske varit det enklaste, vågar man säga det. Jag har ju levt i en roll som odlare som mycket har präglats av att vara Sara som är småbarnsmamman och som har som utmaning att odla mycket grönsaker till familjen. Nu är mina barn, de är större. Jag är plötsligt
liksom inte Sara som är 30, jag är Sara som är medelålders. Hur påverkas jag av den här förändringen och vilken riktning vill jag att mitt liv ska ta? Och här är det ju, det är fantastiskt att se Anna-Stina som i en helt annan del av livet och få en ny förebild så att säga, också yrkesmässigt. Det har varit väldigt stort för mig. Så den här bilden har varit lätt att omfamna, Sara som är på väg in i något annat. Företagsmässigt, klurigt. Jag har ju ett företag, ett bolag för skillnaden som är väldigt bra, som går bra och som det funkar fint. Så jag har liksom ingen anledning att göra något annorlunda egentligen. Men om man ska göra en så här stor omgörning så måste man ju det. Så det har varit en utmaning för mig att tänka på liksom hur... Oj, den var knappt rotad. Hur mitt nuvarande bolag och med de kollegor som jag har, hur ska vi disponera våra resurser för att klara av den här förändringen? Ekonomiskt, my god, jag har tänkt siffror, hur mycket som helst inför den här omställningen. Drömmer om siffror som regnar ner sådär. Så det har också varit en stor grej. Och sen det praktiska förstås. Jag ska återkomma till alla de här delarna, ni kommer få glimtar av det. Så det räcker och blir över. Men i den här videon, medan jag planterar om lite, så tänkte jag att jag skulle ta med dig på det året som har passerat och berätta lite grann om mina praktiska förberedelser här på gården. Vad jag har utforskat för någonting och lite kort om vad jag har lärt mig. Först och främst, för att få en inblick i hur det är att driva en handelsträdgård och det jobb som Anna-Stina och Göran och Margit gör här på gården, så valde jag ju våren 2020 att börja praktisera här. Och det arbetet har jag dokumenterat i en massa vloggar från handelsträdgården. Så ni har också fått följa med lite grann på ett hörn i det här förberedelsearbetet utan att veta egentligen vad det är som pågår. Och det har ju varit helt magnifikt att få se handelsträdgården i alla de här årstiderna och i arbetet som görs och följa med växterna och människorna och frågeställningarna och alltså försäljningen och få en inblick i saker och ting och hur det funkar. Någonting som har varit jätteviktigt för mig, som jag också ska odla på den här platsen, har varit att lite grann förstå hur de olika växtplatserna hänger samman och disponeras under ett år. Det är svårt liksom när man bara ser allting först och förstå det här pusslet, hur saker och ting byter plats och hur man använder den här platsen på ett sätt först och sen på ett annat vis sedan. Nu domineras det av julväxter, men om bara några veckor så kommer hela de här ytorna vara fulla av tulpaner som då skördas ända fram till våren. Massor av tulpaner. De startar sin resa ner i lökkällaren, bärs upp hit i backar till ett uppvärmt växthus och kommer upp i knopp, de skördas och sen då säljs vidare till kunderna. Och det här har jag fått vara med om och uppleva, lärt mig massor. Inte minst har det varit en aha-upplevelse för mig att förstå att tulpaner och andra lökväxter kan lagras efter skörd. De behöver alltså inte stoppas ner i en vas på direkten och sen gå i blom, utan att man kan förvara dem i knopp och på så sätt förenkla hanteringen och också försäljningen. En liten polett som trillar ner där. I det här växthuset så odlas också en del andra lökväxter som pärlhyacinter på våren. Och pärlhyacinter för mig, det är ju en sån här sak som i bästa fall syns här och var i trädgården om man råkar ha petat ner en knöl eller så. Och här är det rätt många pärlhyacinter. För mig har det varit en aha-upplevelse också att se att jaha, kan de användas i buketter också? Det är speciella sorter som odlas för det. Men också att de kan odlas då i krukor och vara en värdefull produkt i olika typer av arrangemang, planteringar och liknande. Så det är också någonting som har bidragit till det här pusslet, liksom, att förstå vilka funktioner som växter har, som är helt annorlunda för oss som är hobbyodlare hemma. Och ytterligare ett annat område, det är ju alla narcisser. Alltså påskliljor, pingstliljor. Jag har faktiskt inte ens lärt mig skillnaden på vissa av dem. Jag har mycket att lära där. Jag har aldrig riktigt tyckt om de här illgula påskliljorna till exempel. Förra våren så har jag ju provat de växter som finns här, tagit hem i vas och så vidare.
Och känt mig helt drogad av påskliljor. Jag älskar påskliljor. Måste ha massor. Helt fantastiskt. Så det är många nya perspektiv. Här på gården så odlas påskliljor i backar för att kunna skörda just när det är påsk. Men här finns också påskliljor på friland och också då pingstliljor. Och det här kommer jag behöva lära mig mer om, jag återkommer. Alla typer av högtider under året är någonting som uppmärksammas här. Helt enkelt för att vi vanliga dödliga, vi firar med blommor. Till julen har vi vissa blommor och sen kommer påsk, då har vi vissa blommor. Midsommar har vi andra och så kommer hösthögtider och så är man tillbaka liksom. Och därtill så firar vi ju när det är fest. Vi har också blommor när vi tar adjö av våra nära och kära och så vidare och så vidare. Och allt det liksom präglar den här verksamheten. På midsommar så är ju blommor i fokus också. Och Anna-Stina har helt fantastiska sätt att driva fram blommor och arrangera buketter, göra kransar och mycket av det här som är kopplat till den här specifikt svenska högtiden. Och det har varit jätteroligt tycker jag att få ta del av det. Och lite grann förstå vilka möjligheter som finns om man bara kan rätt saker. Så det har inspirerat mig jättemycket och jag ser väldigt mycket fram emot nästa midsommar som vi ska få fira tillsammans här på gården. Särskilt Anna-Stina och våra kollegor och jag då med att göra blommor tillsammans så att jag får lära mig ännu mer. En sak som jag tänker jättemycket på när jag rör mig här, när jag möter gårdens kunder som både kommer hit till gården för att handla men som också köper produkter på torget till exempel och på marknader och sådär. Det är hur fint det är att få se människor liksom som tar emot blommor, som handlar blommor till sitt vardagsliv. Och det är någonting som jag liksom funderar mycket på. Hur ska man kunna göra det och fortsätta göra det på ett bra sätt så att det är rimliga kostnader? Så att blommor inte bara är liksom en lyxvara där en bukett kostar 450-750 kronor. För då har man ju inte råd att ha blommor i hallen om man inte kan odla dem själv. Så det är någonting som jag som har präglat mycket av de här tankarna som jag har kring handelsträdgården. Att det ska finnas någonting för alla så att alla kan njuta av det här med att omge sig av växter. Det är någonting som vi får återkomma till också. Sommaren är ju väldigt härliga, liksom, goda sysslor, plocka blommor och skörda och leverera och så. Men det är också väldigt mycket tungt jobb. Det är mycket lyft, kräla omkring och rensa och greja och så. Och jag har en del maskiner som jag behöver lära mig att hantera som jag aldrig har använt förut. Och jag vet inte om du har noterat, i odlingsplatserna så är det bar jord på den här gården. Många andra odlingar som drivs ungefär liksom i samma omfattning har ju marken täckt av en markduk. Men så sker det inte här utan det rensas för hand. Med diverse redskap naturligtvis. Och de större ytorna, som gångar och sådär, hålls ogräsfria mer eller mindre genom att det översta ytlagret bearbetas med en jordfräs. Det är liksom en gårdens arbetshäst. Och det här har jag ju varit tvungen att prova naturligtvis under sommaren. Anna-Stina har lärt upp mig och jag har här också en hel del kvar att praktisera. Men det var väldigt värdefullt att göra det här arbetet en första gång. Och få in den pusselbiten i verksamheten också. Alltså om du hör, det är en del förberedelser. Och när vi nu är inne på plantering så har jag ju förstås planterat en hel del också. Så sådd och plantering och få följa växten i de här olika stadierna. Det är väldigt, väldigt lärorikt för det funkar inte alls på samma sätt. Även om själva utvecklingen för växten är likadan. Men hanteringen är annorlunda när man kommer upp i de här liksom större volymerna. Alltså det är så mycket. En sak som tilltalar mig väldigt mycket med den här verksamheten och den här typen av företag som just Anna-Stina har byggt upp och som gör mig väldigt imponerad. Det är ju att det här är en verksamhet som den är väldigt säsongstyrd och den har en business som pågår under hela året. Det är sommaren, sen kommer hösten, sen kommer vintern, sen kommer våren. Så det finns någonting för alla de här årstiderna. Och det tycker jag är så himla spännande. För man stannar liksom aldrig av riktigt. Utan det är hela tiden på väg liksom mot nästa grej. Och för många hobbyodlare så tar ju odlingen så att säga. Ja men den saktar ner lite grann där slutet av sommaren, början av hösten. Här på handelsträdgården så kommer det tusen åter tusen växter som ska tas om hand. Det är lökväxter,
och det är pluggplantor. Så i början på hösten så satte jag och mina kollegor som kallades in igång med att sätta en stor mängd med pansier. Och de levereras som pluggplantor, vi skolar om dem och fyller upp en stor del av det kalla växthuset här nere med pansier. Lite innan där, eller ungefär samtidigt, så sattes också här på gården då mängder med hyacinter. Och förstå den resan, hur en så värdefull julväxt liksom, kan odlas på hyfsat hållbara vis på en sån här plats, tycker jag varit jätteroligt att följa. Och nu står vi ju här snart med resultatet. Och apropå lökväxter så finns det också en hel del tulpaner. Och när jag kom hit först så var ju det våren 2020, tidigt snarare vinter, när en första liksom omgång med tulpaner redan stod här klara. Men då hade jag inte följt liksom löken från det att den ligger i en back från leverantören. Så nu under hösten har jag också då satt en rackarns massa tulpaner. Det är 17 000 tulpanlökar, tror jag, att jag har inte räknat till, men sett på fakturaunderlaget. Och det är också mina kollegor som har kallat in för att hjälpa mig med tulpanerna. Och nu vilar de i lökkällaren här nere. Och om bara några veckor så ska de börja plockas upp och växa till sig för att sen buntas ihop och nå er kunder i fantastiska buketter. Utöver tulpanerna så finns det också en stor mängd andra lökväxter som har planterats och förberetts då för att rotas och sen komma upp lite grann i växtlighet och kunna säljas till våren. Så det är jättemycket sådana här saker som jag har förberett. Och vill ni följa med och kika på en sista grej som jag vill visa? Jo, här har jag ett litet hörn i växthuset. Det här är ju ett växthus som är uppvärmt. Och precis bakom kameran här så går de här liksom värmerören som sitter lite tätare och fördelar ut värmen i resten av växthuset. Så det är ett väldigt bra hörn att driva upp sådder och såna här saker i då. Och jag har ju en liten speciell grej som jag brukar ägna mig åt i november. Då sår jag kruktomater. Jag har under hösten, faktiskt lite tidigare än november, startat upp min favorittomat som heter Vilma. Som är en liten låg tomatsort som buskar till sig och lätt kan odlas då i fönster med lite växtbelysning på under vintern. Så att jag har inför det här projektet gått bananas och sått jättemycket vilmor. Och jag har faktiskt sett att det är några stycken här redan som har utvecklat en liten tomat. Här är den allra första. Redan i januari så kommer det gå att komma hit till handelsträdgården och köpa sig en tomatplanta. Och sen har jag sått kryddor, oregano, koriander, det finns basilika och massa andra saker som är på gång där bakom er också. Alltså det här är så jäkla kul. Och för mig som bara har odlat under liksom en liten växtbelysning hemma, alltså konsumentlampor och så är det är krångligt att erövra det här området. Jag har ju väldigt fint stöd från Anna-Stina som hjälper mig att liksom läsa växterna och tala om vad hon tror att de behöver och sådär, så för att hitta rätt. Så det här är liksom min utbildning, kan man säga. Och jag hoppas att jag ska få skicka iväg en stor del av de här växterna, gärna alla, till glada kunder som har lust att odla tomater inomhus och kicka igång nästa års odlingssäsong med hjälp av en Vilma från handelsträdgården i Karlsvik. Jag såg faktiskt att det var några plantor som var lite torra. Den här typen av växtbelysning, den torkar ju ut ganska mycket också. Så det får bli ett avslutande jobb här att vattna tomaterna. Men nu har du fått en liten genomgång av en del av det som rent praktiskt som jag har försökt att sätta mig in i under året som har gått. Jag har många resor kvar, men jag har också väldigt fin hjälp och fint stöd från mina kollegor i hur arbetet ska göras. Så att jag ser mig själv som en praktikant ett tag till, tror jag. Det kanske blir säkrast så. Du följer gärna arbetet här på Handelsträdgården genom Skillnadens Handelsträdgård på Instagram. Och också öppettider och kontaktuppgifter och allting sånt som behövs, vägbeskrivning för att komma hit på skillnadens.se. Vi ses snart igen.